Alldeles in vid E4 söder om Stockholm fanns ett helgon på medeltiden. Många spår finns kvar som berättar om märkliga tilldragelser här för 900 år sedan. Hans bild målades i kyrkvalven med färgpigment och pensel och snidades i trä och målades för att ge figuren liv. Man ville se Botvid i kyrkorna. Men hur? Fundersam gubbe eller rosig yngling? Med skägg eller utan? Och vad skulle Botvid egentligen ha på huvudet? Han skulle ju visas som en vanlig man. En fiskare i fiskemössa. Legenden som berättar om Botvid är bevarad i en handskrift där skrivtecknen med tiden blivit tunna och bleka. Texten är latin. Cum beate Botvidus juvenis esset. När den helige Botvid var ung och ännu hedning reste han till England och blev omvänd. Kom hem som en brinnande kristen. Man sjöng om Botvid i kyrkorna också, och musiken har vi kunnat leta fram. Blad av pergament med medeltida notskrift och sånger som knappt någon har hört sedan dess. Prästerna sjöng om att Botvid en vårdag gav sig ut för att fiska med bygdens folk. De la ut sina nät vid en ö en bit bort i sjön där de bodde. Men då kom en man som ägde ön och sa att han måste ha del av fångsten, annars fick de ge sig av. Botvid drog därifrån och hela fiskstimmet följde honom. Han återvände till sin egen ö i samma sjö och bad drängarna att lägga näten där. De fick så mycket fisk att båtarna fylldes. Botvid ropade att det var Herrens under. Och då kom folk roende från alla håll och fyllde sina nät och sina båtar med fisk. Men legenden berättar också att Botvid blev ihjälslagen med en yxa av en träl han frigivit och som han ville sända ut för att predika kristendom på andra sidan Östersjön. Botvids döda kropp hittades på Rågö. Han fördes sen till kyrkan i Salem. Stenkyrkan stod nog här redan då, för 900 år sedan. Botvid begravdes nära altaret inne i kyrkan. Och då började kulten, år 1120. Man samlade på tecken och märkliga berättelser. Salem blev en särskilt helig plats i den kristna geografin. Legenden berättar att det skedde otroliga underverk vid Botvids grav. Ryktet gick och skaror av sjuka kom. Legenden skriver, där renades spetälska, där botades de besatta, och åt de döva återgavs hörseln, åt de dövstumma talförmågan. Men det antecknades också om år 1129 att medan så stora mirakel inträffade hade Botvids familj kommit på nya tankar. Hans bror Björn ville ta hem helgonets grav, alltså flytta kvarlevorna.
och han hade stora planer. Det förstår man av det gravmonument han lät tillverka åt sig själv. För det var bland det finaste i landet. Det finns att se original på Historiska museet. Ett skulpterat sandstensblock format som ett hus, en kyrka. Kanske till formen lik den träkyrka som Björn också lät bygga till sin brors ära. Det är det här stenmonumentet som gör historien om Botvid så unik. För inskrifter i stenen ger en faktisk bakgrund till det legenden berättar. På latin står, den som läser och är okunnig må veta att en ädel man vilar här. Ja, det är ju Björn. Och i bilden på kanten i det yttersta fältet syns han själv. Han tar ett stort kliv upp ur sin grav med händerna lyfta i en dramatisk hälsning mot Kristus. Just vid uppståndelsen inför den yttersta domen. Men mest intressant är raden av runor som finns uppe på takkammen. För här står även namnen på de andra familjemedlemmarna. Personer som enligt legenden var hedningar men sen ändrade sig. Här får vi alltså veta namnet på Botvids föräldrar. Hans far hette Sven, hans mor Bengtfrid och gården där de bodde hette Hammarby. Hammarby. Gården finns fortfarande. Här är alltså platsen där de bodde. Bördig jord runt omkring och nära egna båtbryggor. De här markerna hade länge varit bebodda och Botvids familj kände historien. Men eftersom de inte var kristna hade de ett annat sätt att tänka på tiden och minnet. Precis bakom Hammarby gård i den vildvuxna vegetationen uppe på kullen gömmer sig deras gravfält. Den ätterbacke som var deras historiebok. Det var hit Botvids föräldrar gick för att bygga minnesmärken över sina förfäder. Ett tränat öga kan se 71 gravmonument här inne, högar och stensättningar. Men kring dem finns nog många fler osynligt begravda. Botvid själv måste ha gått här som liten och förundrats över sina anförvanter. Han hade ju också fått ett traditionellt fornordiskt namn av sina föräldrar. Botvid betyder ungefär den som skogens träd botar och beskyddar. Men det var en tid av osäkerhet och vacklan. Runstenarna talar om hur varje gård fick fatta egna beslut om kristnandet och ställa upp sina stenar för att förkunna hur man tänkte. Bara en bit bort över Mälaren låg Sigtuna. En kristen stad med 8 kyrkor i. Men i Botvids hemtrakt vid Hammarby verkar man ovanligt länge ha hållit fast vid den gamla seden innan det plötsligt svängde. Nyheten om Björns planer måste ha väckt förstämning och protester. Men inte mindre än 2 biskopar kom till Salem för att göra flytten. Så man förstår att en högre kyrklig organisation tog över nu. Biskoparna bestämde att Botvids grav skulle öppnas och helgonet flyttas. Och det här var ingen vanlig flytt. Legenden beskriver även den händelsen som något av ett mirakel. Där står... Biskoparna gick med kors, vaxljus och rökelsekar ångande av timjan till den helige Botvids grav. Då graven öppnades strömmade en så ljuvlig doft ut att alla närvarande förundrades över vällukten och de sjuka blev friska på nytt. Kan man föreställa sig det högtidliga sällskapet med kistan som går längs det som idag heter Sankt Botvids väg? Men egentligen är gamla landsvägen.
hur de svänger med rökelsekar, sjunger och ber och väcker allmän förundran. Ortens stora kändis flyttas. Och då förändras för all framtid den här traktens geografi. Legenden skriver: de bar bort den helige Botvids reliker. Men när de kom i närheten av den sjö som ligger på hans egendom satte de ner båren med relikerna. Och då bröt en källa fram ur marken. Och den har än idag klart och ljuvligt vatten. Detta hände år 1129. Men varför flytta Botvid? Biskoparna tänkte nog att det var bra för kulten. Kyrkan i Salem var visserligen välkänd och gammal, byggd av en viss herr Hermund, men på en lite undandragen plats, kanske mer som en privat gårdskyrka. Den nya byggdes istället på en plats där alla skulle kunna se och besöka den. Helgonets egen kyrka, Botkyrka, placerades precis intill den stora färdvägen för resande genom landet, Götalandsväg. Alltså den tidens E4. Och när den stora stenkyrkan sen byggdes här blev Botvids betydelse som helgon slutgiltigt bekräftad. Med murar uppförda av kluvna gråstensklot med mycket murbruk mellan. Och med runstenar infogade i bygget. Ingen mindre än Sveriges första ärkebiskop, Stefan, invigde den år 1176. En byggnad alltså från den tid då riket skapades och Sverige just hade fått en egen ärkebiskop. Och för ärkebiskopen var historierna om svenska helgon en del av riksbygget. I Sörmland fanns den helige Eskil i Eskilstuna. Han som alltid höll tre stenar som tecken på sitt martyrium. Han blev ju stenad. I Småland fanns Sankt Sigfrid som alltid höll en tunna med sina stackars assistenters avhuggna huvuden i. Och i Västergötland stod Sankt Elin och visade sitt avhuggna finger. De var kristna som levt här omkring år 1100 och vars våldsamma hädanfärder fogades till andra händelser och berättelser om helgon och martyrer i kyrkans historia. Och mitt bland dem alla fanns också Botvid. Här i Västmanland målade Heliga Trefaldighetskyrka i Arboga. Och i Sörmland, i Vansö kyrka, står han bredvid självaste helgonkungen, Sankt Erik. Kung Erik Eriksson som blev skyddshelgon för det nya svenska riket. Eriks reliker blev på 1100-talet lagda i ett sånt här relikskrin. Och även Botvids reliker bör ha funnits i ett skrin, men hur det sett ut kan ingen veta. För att fira de egna svenska helgonen i den nya svenska kyrkoprovinsen behövdes en kalender också. Och där fick Botvid en egen helgondag. Han skulle firas just den 28 juli. Och så har det varit sedan 1100-talet. Och här är Botvid i Uppland, i Litslena kyrka.
För att fira behövdes sånger. Och från Toresunds kyrka i Sörmland har en handskrift från 1200-talet bevarats där vi hittar Botvids musik. Som många andra medeltida mässböcker har bladen i den här boken bevarats sönderskurna. De har återanvänts som omslag till räkenskaper på 1500-talet. Istället för att slänga gamla mässböcker och de blev omoderna togs de tillvara. Så det är bland stallräkenskaper och sockenkassor på Riksarkivet vi hittar musiken undangömd. I medeltida brev fortsätter historien. Här får man veta att det var kungen som rådde över både den helige Botvids kyrka och kyrkan i Salem. Men i januari år 1283 överlät kung Magnus kyrkorna till biskopen i Strängnäs. Helgon och reliker var en stor affär. Och i ett brev några år senare fortsätter historien. För då är det biskop Isar i Strängnäs som skriver i februari år 1292, att han på enträgen anhållan av biskop Lars i Linköping skänker en del av relikerna efter den helige martyren Botvid för att dyrkan ska utbredas även i Linköpings stift. Och biskopen lovar 40 dagars avlat åt alla dem som kommer för att dyrka Botvid-relikerna. I kyrkan i Ytterselö står Botvid på högaltaret bredvid Maria. Och i Vaxala, insvept i guld, ser till och med fisken lite from ut. Efter reformationen fick helgonkulten ett tvärt slut. Då kom biskopar och rev ut helgonreliker och gamla böcker på latin. Århundraden av glömska följde. Innan minnet återuppväcktes på nytt i vår tid. Botvidskulten, som en saga mitt i verkligheten. Spåren finns i Botkyrka kyrka som byggdes till hans ära. Men vart tog Botvid vägen efter reformationen? Blev han kanske återbegravd här inne i kyrkan under golvet? Eller gömde man undan hans helgonskrin någonstans? Det kan ingen veta.